ser lite vrickat ut när man lyssnar. Liksom. Man tittar inte alls på det man håller på med. Det blir väldigt tydligt i och för sig att man inte ser. Jaha, just det. Jag har ju ingen internetanslutning. Nej. Då måste jag först slå på min delning. Äsch, råtta. Okej. Nej, men då förstår jag. Mikael Sifone 2 ansluten. Så där, nu så funkar trähäst. Bra. Mikael Holmgren Hallqvist heter jag. Jag är blind sedan födseln och jobbar som mjukvaruutvecklare inom webb och backend. När man inte ser och ska använda digital teknik såsom en dator eller mobiltelefoner använder jag syntetisk tal och punktskrift, en så kallad punktskriftsdisplay. För att alla dessa saker ska fungera använder man någonting som kallas för en skärmläsare. www.hemnet.se Stockholm. Jag talar talet om hela tiden vad som händer. Jag kan läsa i punktskrift att jag har skrivit rätt. Och så trycker jag på Enter. Läser din sida. Hemnet Sveriges största bostadsplattform. För att dessa hjälpmedel ska fungera krävs det att de kan inhämta informationen som ska presenteras. Som till exempel för synskadade och blinda. Framförallt så handlar det ju om att sånt som är bildbaserat och som är symboler på knappar och allt sånt, att sånt finns beskrivet. Kungsholmen Hornsberg, lägenhet. Där hade vi en bild som är beskriven då, lägenhet är förmodligen någon symbol. Kungsholmen 9 950 000 KR. Den var verkligen inte billig. Detta gäller också semantisk information som till exempel rubriker, knappar. Lista med 64 objekt. Här får man ju reda på en massa saker. Så det finns ju lite utmaningar. Det krävs ju ganska mycket för att man ska faktiskt förstå hur någonting är. Men man inser ju direkt att man behöver ett ganska så stort banklån för att kunna få tag på den här lägenheten. Ett medskick som jag har till alla oss utvecklare, får jag väl säga då, är ju att se till att förstå hur olika behov påverkar den tjänst som ni har. Men också att i de fall där man inte kan hitta hur saker och ting bör fungera, så låt också personer som vet hur det här används testa. Ja, den digitala utvecklingen har ju tagit ganska så stora steg framåt, vilket ställer ännu högre krav på den digitala tekniken och därmed också tillgängligheten. När saker inte fungerar blir man förstås frustrerad i olika grad, eftersom man dels håller på med någonting som man vill göra klart och man vill göra det på ett självständigt sätt. 1 av 5 har någon form av funktionsnedsättning. Tillgänglighet kan vara helt avgörande för dem, men gynnar oss alla. Material framtaget av företagen ETU och Frank 5 2023.